Alltså jag hoppas att det kommer innebära att jag får tillbaka mitt hälsotillstånd och det som jag lyckades åstadkomma förra gången när jag medicinerade med cannabis, att jag får tillbaka den statusen, liksom att jag kan komma tillbaka till min vardag mer och vara delaktig mer i mitt familjeliv och mitt arbete och sånt. Det har varit en lång väntan i ovisshet och en kraftigt försämrad hälsa liksom under tiden. Så att det är skönt. Det är en stor lättnad.